Det börjar med Svante som är 14 år som gick på stan med sin mamma som är 37 år. Det gick och där på gatan fanns det en låda med minigrisar för 50 kronor, sa försäljaren. Och den väger 10 kilogram för den är 3 år gammal, sa han. Den kan bli upp till 10-15 år gammal. Den är beige, den är klumpig, den är liten men tjock. Och den är 60 cm lång. Svante ville ha en så gärna men det fick han inte. Just då skulle mamma in i en affär. Så då passade han på att köpa minigris. Och minigrisen hette Charlie. Sen cyklade han hem med Charlie och skickade ett sms till mamma. Jag sticker till mormor i 9 månader. Men han har en idé. Att han och Charles ska cykla till alla landskap. Men innan han stack så köpte han en korg till Charlie. Mamma blev så arg som slängde en glasstaty i marken. Så hon fick betala 100 000 miljoner kronor. Men istället sålde hon sitt hus. Så nu bor hon ute på gatan. Samtidigt så cyklar Svante vinden till Blekinge och ska bo i sitt fina blåa tält. När mamma är på gatan så träffar hon en servitris som är 39 år och hon tog hand om en flicka som heter Sara och hon är 10 år gammal. Och mamma fick bo där tills hon fick pengar. Nästa dag. Svante vaknade nästa dag med många äggyxar. Svante slog upp och det stod om äggyxar. Hunden har mindre käkar. Hunden är 4 cm lång. Den är 8-5 cm långa. Hanen har större käkar. Den är mörkbrun. Och sen blev det frukost. Han fiskade fisk och plockade bär. Och det blev jordgubbar, björnbär, hallon och blåbär. Till mamma blev det lyxig hotellfrukost hos servitrisen och Sara. Svante cyklar nu till Småland. Och samtidigt träffade mamma Sara som hade en träkoja som är jättefin som hon visar. Där sitter hon 10 minuter varje dag och bara tänker. Idag sitter Sara och mamma i kojan och bara tänkte. Sara sa, vad tänker du på? Hur det är med Svante, sa mamma. Du då?
var min pappa är, sa Sara och började gråta. Mamma tröstade henne och sa, vi kan gå in och baka kakor och glömma detta. Nu går Svante vid vattnet och äter glass och ser en utter som är brun, smidig, lång och smala ben. Svansen är 40 cm. Den väger 7 kg. Honorna är tyngre än honorna. Det passar. Näsan är vit och den har på mig. Jag loppar ner vattnet och börjar leka med utan. Sen sa utan, jag heter Sven och har 40 år och bor här med min familj. Svante blev så rädd för han tappade glassen och Charlie började slicka upp glassen och sa, vad gott! Svante blev ännu räddare och sa, kan ni prata? Så sa det både kör, ja! Svante saknade sin mamma och nu var det dags att sova. Nästa dag. Nu skulle Svante cykla till Halland, men han hade ändrat sig, så han ska cykla hem istället. Mamma blev så glad att se han. Sen sa mamma att hon var arg på honom för han hade cyklat sin väg. Men hon var glad att han var tillbaka. Efter Svante berättade vad han varit med om så fick mamma en idé. Vi kan flytta till Småland och bo där istället. Och då sa Svante, ja! Och då kommer jag hälsa på Sven jätteofta, sa Svante. Sen cyklade de och levde lyckliga alla sina dagar.